fighterna är helt extrema. Alltså. Flera gånger kunde det vara att du hade fyra plogar efter betet från fyra olika håll. Allt är väldigt bara extremt, hela levnadsstilen där ute. Äta eller bli äten i princip. Man vet aldrig vad som kommer runt hörnet. Kan man björn. Idag är den 18 mars 2013. Det snöar fortfarande och isen ligger tät ute i skärgården och på sjöarna. Den 12 juni i år så ska vi åka till Alaska på vårt livsäventyr. Shit, vilken bitare ball alltså. Vi hade hoppat och väntat ända sedan vi var små, men 12 juni så åker vi från Arlanda till en stad i Alaska som heter Anchorage. Sen kommer vi flyga ut med ett mindre plan nu till en mindre flygplats norr om Innoko River som ligger mitt i Alaska egentligen. Därifrån är tanken att vi ska ta oss med två kanoter och filmutrustning ända ut till Ryska havet, alltså Bering Sea. Vi kommer paddla ungefär 150-200 mil och vi har ingen aning om vad som kommer hända på vägen. Anledningen till att vi håller på med det här nu och planerar så minutiöst är ju för att när du väl är där ute, det är inte direkt så du kan åka och köpa nya krokar. Du har liksom 50 mil till närmsta butik, om inte mer. Utan den här planeringen så det är jävligt lätt att det blir så. Att man står där med brallorna nere. Förhoppningsvis så kommer vi ut ur det här starkare. Och med mer erfarenhet på livet. En sak är helt säker, det är att det kommer bli extremt häftigt och både en utmaning och en upplevelse som vi alla har drömt om sedan vi var små. Man skulle kunna beskriva det som en blandning mellan helvete och himmel. Vi kommer garanterat uppleva riktigt skitväder. Vi kommer bli sjuka, vi kommer bli blöta, vi kommer må dåligt. Vi kommer inte se en säng på 6 veckor. Det tar på psyket.